Hej kompisar och välkomna till första vloggen. Jag kommer åka till Sankt Anton i 4 månader och tänkte vlogga lite grann för min egen del och för att ni ska kunna följa med på resan. Så att jag tycker att vi kör igång. Okej, står i hissen och packat med oss en varsin röd skidväska och lite... Yes, vi är här 3 timmar innan så vi kan hinna vara på lounge. Så, då har vi tagit oss igenom fast track och fan vad tog det? 40 minuter, nej 40 sekunder, 30 minuter och ta oss hela vägen så att gick jättebra. Vi har hittat en till Arvid, Arvid Jonsson. Okej, vi har lyckats stressa in på tåg. Arvid köper tickets på tåget. Perfekt. Det måste vara en segerfest liksom. Ja, skit på. Ja, vi ses. Lukta handen alltså. Frej sitter här. Vi är så sjukt nöjda med det här boendet. Ja, det är riktigt. Alltså, väldigt stort. Så nice. Hyresvärden har donat med lite busstabeller och doktorer som man kan ringa om man har ont. Och hisskartor. Ja, en Frej. Här är så här. Här ska vi sova lite grann. Men den är extremt bred. En extremt nice soffa, alltså djup och härlig. Jättehärlig. Och så liksom en liten häst här som man kan tända. Nu snackar vi. Platt tv som inte är så platt. Och liksom ett wow, hon har bäddat. 3 rejäla garderober. Det är så mycket space. Det är helt galet. Och vilket jävla badrum. Och kolla köket. Det är liksom huge. Det är huge.